Har du effekt eller? Vanlig? Ja. Bar. Kör fast mode. Jag har det igång. Sen är det väl bara köra som man vill va? Ja. Fan vilken oper du fick en till rel. Jävla kuktur alltså. Vad fan? Är du seriös? Vad är det? Jag har sån här, kolla här bossarna, det brinner för mig. Jag vet inte, varför är det så? De är inte de när de är starkare? Eller det kanske såna, är en... Kolla, jag har sån där uppe i hörnet här. Jag kan leta efter såna där. Ja. Varför är det så för mig? Jag har inte satt igång Ascension. Jag vet inte. I bull? Vad är det? Fuck it. Vill inte ta DPS. More. Fick jag göra en öringe deluxe. Inte fan vet jag vad som är bra heller. Jag vet inte heller. Ska du ha med tur eller? Gamla karaoke. Multicast. Okej, två tur. två jävla relics på två rund. Hoppe. Nej, inte den här elithoren. Jag fick banka kuken. Bannade kuken alltså. Ingen jävla armor, inga armorkort här heller. Jag kommer ta så jävla mycket damage. Det är bara, snälla. Kan inte ta mig där. Skräp alltså. Skjuta Mexiko. Skit. Fan, jag fokus nu igen. Fokus increased effectiveness. Fokus är bra. Fokus. Jag tror du gör mer damage när du är med dina spells. Fokus permanent dock, det är det. Eller är det bara för en runda man får den? Det är det jag undrar. Det är fem runda. Jag kör inte attacker. Ja, du skämtar. Ser de här, de är linkade till sen. Ja.
Det är att du får välja en, va? Utav dem. Men fy fan. Det här låter ju brutalt ihop. Det var ju vad för något. Jaha, men tror du. Turbo. Jag kanske dör nu. Sovande fanskap. Kuken som sover, vet du. 18 fucking DPS. Fan, ska jag spränga mig med mina gula i höger? Löp iväg. Thanks for money. Så jag kommer ju flyga. Shit, vad det är jag kommer till. Nu sitter alla mina armkort i... Nej, här kommer sista bossen. Ja, snart. Fick jag vidret med, givetvis. Och du är på nu? Ja. Sista bossen.
Ett HP. Nice. Ogre. Jag måste få ner den ihop och se kött. Är du? Och armor till. Du som fick en sån bra start. Fick du? Mm-hmm.
Fuzz. Sucks. Ai, ai, ai. Kuken musik. Är du på första stagen fortfarande?
Då är det bak som är kubiken. Oh fuck me. Fuck. Går inget bra där? Jag är död när jag är med. Jag har ju... Jag bara massa jävla armor kokt. Jag är jävla... Åh fan. What's a brother supposed to do? Before me broke. No. Åh, vi drätt själv. Turbokungen. Fuck, vi gör så.
gjorde jag så? Varför gjorde jag så? Why? Jag är ju typ helt jävla odöd. Så mycket jävla armor jag har. Jag behöver bara en bra kort, men jag får ingen bra kort. Kanske är bra. Vakta, bossen. Är det den sista bossen där uppe du kommer till sen? Eller? Andra. Nej, inte det här avset. Nej, perfekt. Bara armor-grejer första runden. Gutej, alltså. Du bankar på sten. Det här är inte bra, alltså. Ouch. Vad skulle vi spela in? Fuck you. Turbo vet. Turboniker. Så dör han inte, alltså. Kuk. Jag behöver den där igen så man får fler orb spots. Har du inte fått den? Orbspotten. Du kan ju ha typ 7 orb samtidigt. Choose one of 20 kort to add to your account. Nej, det är fan värt. Kanske hitta det jag behöver. De skojar med mig. Jag får välja mina 20 kort och inte det jag vill ha finns inte. Mm. Vet jag själv. Det är ett skämt alltså. Fucking skämt alltså. Whatever. Jag tar ännu mer armor då. Bara lika. Oh, ja, det här var det värsta som kunde hända. Jag tror jag överlever ändå. Sju. Oh, fuck. Oh, fuck. Vad i helvete? Damage. Oh, shit.
Oj, fuck. Åh, oh, där är den. Där är OP-kortet. Mm, den är bra. Jag med kota. Nej, inte dagger snubben. Dagger, dagger, dagger. Just det, den exhaustar inte här, just det fan. Fuck me. Åh, jag fuckar upp. Varför gjorde jag så? Den zonen är den. Fuck off, right. Ah. Jag kommer
inte så vilken, vad är det som gör att man kan få fler orbs? Är det en jävla sån här? Vad heter det? Det är ett kort. Ett kort. Jag tror att det var sån jävla, jag vet inte vad som heter, trinket, vad heter det? Relic eller? Relic heter är så jävla låg. Jag har fullt hopp, jag måste ändå resta. Jag kan inte uppgöra det. Det är nice. 12. Skål. Inte han. Kolla på min hand, kolla bara. Det är bara armor. Hur svårt? Första runden. Ingen som kan dra kort här. För helvete. Värst jag åt mig. Jag är så låg alltså. Jag är så låg, det är jag. Fan död. Helvete. Rippad. Jag var så nära sista bossen när jag varit så jävla långt länge. Så gick. Är det kortet någonstans? Är det exos på det kortet eller? Ja, för det finns inte kvar i min lek. Vad var det som dubblade dina... Jag tror det är säkert exos på det.
Lose one focus har jag på varje runda, det är inte bra. Jag skulle inte aktivera den fort, jag tror jag skulle få den flera gånger. Mm. Vi fuckat hela games för mig. Fan, vad powers du kör. Nu gör jag ju allt, alla mina grejer noll. Vad nice att veta dig nu. Klart det var. Gjorde jag så? Yikes. Och då kommer jag ju aldrig få dö på honom. Noll alltså. Noll feta DPS-er. Noll dips. Fet boss. Kan jag 57 på mig också, jag har ingen nivå. Jag har ingen aning. Helt omöjligt för mig. Inte nice då. Nitton feta. Så det är till nästa gång i alla fall. Jag fick en till så. Så bra. Fucking hurts, mate. Nu var han med får bara massa block nu, what the fuck?
Nej, nu kommer hjulet. Det är gudarna. Herregud. Kan man remove en curse? Ja, det kan man. Jävla. Ja, då gör vi det. No damage tail. Jag tänkte inte fanns något vettigt i den korten. Oj, han dog visst. Vad var det med sig på? Var det på regrowa då? Är du på stage 3 nu? Ja. Fan. Ser ut som en enkel vinst. Lite svek faktiskt. Vad ska vi göra? Fan, det är om det här jävla kortet. Backa mig senare. Jag måste fixa fler så jag kan fixa fler jävla orbs. Mm. Det vill jag med. Jag har ingenting som ger mig orbs typ. Det är typ den här. Den enda den jag har från början. Zap. Den enda som ger mig en orb. Jävla piss alltså. Orbanna. Vad ska de få? Nu kommer Deepsen. Titta då. Deeps. Deeps gillar vi. Okej. Okay. Synd att man inte fått en relicen som gör att man får spara sin om. Vad är detta alltså?
pumping stuff. Men vad är det här alltså? Det är bara dassiga upp. Vidare jävla mob alltså. Vi tar oss in i helvete den där filmen. Fan, använder min potion. Då fick jag en achievement. Saker. Exhaust 20 cards in a single combat. Nu ska han få åker. Och så gjorde jag så ändå, hon tog damage ut i mitt huvudet. Fuck me alltså. Jag har ingen damage, eller ingen HP kvar mot den här jävla. Ställer den här. Jag ska bara ställa den här. Massa brothers of foes. Nu gjorde jag samma misstag igen. Alltså. Cook. Pose. Jävlar vilken dagger 25 det blir. Daggers. Jag får dö på den här. Var det på den sista bossen? Nej, jag blev elit. Jaha, det var eliten. Finns väl en sån sista boss, men jag tror. Jag ser vad skräp jag fick alla över. Aj, jag åker på dick här jag med. Krubba pits. Krubba pir. Så vill du bränna av? Jag har 2 HP. Glaciär. Du har ju på tråd. En hopp, en hopp. Det är bara